Mitt namn är Göran Forsmark, jag är skådespelare och är med i Kritcirkeln. Gör Astak. Och det är väldigt roligt att vara här i Jönköping. Jag var här i Jönköping förra hösten och gjorde Ensam rävhane. Eller förra hösten blir det. Och spelade här på Stickan. Så var vi ute på en stor riksteaterturné. Jag och Inge Wallin gjorde 92 föreställningar. Så det är väldigt roligt att vara tillbaka och just vara i det här nya huset. Jag har varit med ganska mycket film- och tv-produktioner, julkalendern i år, förra året, alltså december. Så det är det hela.